Kör! Det är vi inte existerande, vad ska jag? Har du prövat den här? Jag tog en tugga på det. Jag tog en tugga. Och spottade. Alltså, jag går aldrig i närheten av den här skiten igen. Men de är 3 stycken, de ska käka varsin. Nej. Jo. Ja, vänta, det kommer. Det har gått 2 minuter. Skämtar du? Men nu! Det är 2 minuter på gått igen. 30 sekunder. In med den! Den där tuggan kommer in i magen. De har skrattat på. Inte den. Det är en harakiri. Så fort man känner... Jo, lägg undan den. Tro mig. In med korven nu, var snabbt. Tugga ut det, Sven. Han lärde mig du är så bra med det. Hörru, de är ganska tappade. Han är gruss den där. Han är gruss. Ja, absolut. Han har aldrig kommit så där långt. Han är mitt i klart. Man får ju t-shirt om man känner sig Helt ärligt, du får pengar tillbaka. Om du är allergisk så serverar vi inte korven till dig. Jag är ledsen. Jag vill inte ha den korven, jag vill ställa den fast. Jag vill ha den. Och jag kan tillbaka pengarna. Ja, men har du smakat på det där? Ja, alltså, jag tog en tugga nu, jag har hört talas om det. Det var ju ingen lek alltså. Ät upp korven. Åh, herre min gud. Du fan min gud alltså, hur fan klarar du den där skiten alltså? Hur var det? Det är bara en t-shirt-delning som gäller. Nej, det blir inget vatten. Du ska leva med det här. Åh min gud! Rosbock 20 kronor! Hur mycket? 30! Du behöver mjölk. Har ni ingen mjölk? Nej, det är inget. Kom igen, pressa det sista! Fort som fan! 12, 11. Du kan inte vara sämre. 10. Varför äter du med handskar? Känn t-shirten i alla fall. 6. Gör t-shirten. 4. 3. 2. 1. 0. Igen. Håll en bit av det, jag kommer dö. Korven är nere, det är bara brödet kvar. Jag kommer fucking dö. Jag godkänner det här. Andra fucking gången. Andra gången. För existens, eller hur? För mig. För dig. För gnaget. För gnaget. Vad heter du? Martin. Vi utmanar inte. Vad heter han? Rickard. Mår du bra? Rickard Fors fucking klarar korven. Eran polare klarar den inte. Var drog han? Ja, det är Ditåt. vi dömde det koll på film istället.